been hacked. They've got access to everything. You need to shut the entire network down. Shutting down the entire system won't help. You have a better option? It's too late. They'll have already taken what they want. Can you be sure about that? Som vår omvärld ser ut idag så sitter våra företag och kunder och funderar väldigt mycket på hur hotbilden ser ut kring deras IT-miljö. Det har kommit många nya devices, många sensorer. Du behöver få bättre kontroll på din säkerhet helt enkelt. Så att du vet att du uppfyller regulatoriska krav, till exempel som GDPR, där du behöver rapportera intrångsförsök inom viss tid och så vidare. SOC står för Security Operations Center och är för oss en managerad tjänst som vi kan leverera till våra kunder från våra globala leveranscenter. Där vi också har en lokal touchpoint i Sverige då. Så det är en klassisk Rightshore-leverans. Men många har fastnat lite i sin egen analysfas. Och där har vi tagit fram ett kickstart-erbjudande nu för att kunna kanske snabba upp den processen eller i alla fall komma in på ett tydligt sätt att hjälpa dem med att analysera sitt nuläge och vad som kan vara ett lämpligt nästa steg. Och hjälpa dem att göra en roadmap helt enkelt. Det är ett kickstart-erbjudande på 10-15 arbetsdagar för en konsult och som faktiskt ger dem ett stort mervärde och ger oss ett mervärde i att förstå vår kunds utmaning på ett bättre sätt. What have they taken? Nothing yet, but they know what they're looking for. Can we do anything? Well, we have Emma from Capgemini Sogetti SOC on the line. Hi, Emma. Can you tell us anything? Your internet system's been compromised. We can see that they've recently accessed the source code. They've made quite a sophisticated attempt to change the code. It's very clever. It's a good thing we caught them. Can we stop them? Yes.